Ekvall Show presenteras av Leo Vegas Sport. Ekvall Show och nu årets författare Patrik Ekvall. Välkomna till Ekvall Show. Låter jag lite lågmäld så är det av den anledningen att vi ska ha ett lite mer lågmäld program den här gången. För vi ska prata om ett viktigt ämne. Ett superviktigt ämne inom idrotten. Får du lov att må dåligt om du är idrottsman på allra högsta nivå? Och då pratar inte jag om feber och influensa. Jag pratar inte om ont i ett knä eller i en hand eller i en armbåge. Utan om mental ohälsa. Vi har två väldigt modiga idrottsrepresentanter med oss här ikväll. Och jag hoppas att ni tar emot dem senare med en stor och vacker varm hand. Välkommen in i värmen om jag glömde säga det. Det är ju så att idrott på superhögsta nivå inte alltid handlar om glädje, medaljer, framgångar och stora vackra rubriker. För det finns en baksida och det finns en baksida som vi inte gärna pratar om helt enkelt. Det handlar om den mentala ohälsa som kan infinna sig hos vem som helst i arbetslivet. För idrott på allra högsta nivå är ju ett yrke trots allt. Men som man gärna och kanske pratar om man jobbar på Försäkringskassan eller är journalist eller är målare eller vad ni vill. Men om man är toppidrottsman på allra högsta nivå så kanske det inte är lika intressant att prata om, för folk vågar inte riktigt helt enkelt ta sig an det här ämnet. Ändå är det jättemånga som drabbas. Jag tycker att vi slår ihop våra händer och välkomnar in Olivia Skog och Linus Törnblad. Jag vet inte om ni hörde det, jag sa alldeles nyss, det här är ett viktigt och svårt ämne. Håller ni med? Det stämmer. Det är enormt viktigt och det är ett problem som bara växer och växer generellt. Inte bara idrotten, men samhället överlag. Du idrottar inte mer, inte på högsta nivå i varje fall. Olivia, du är i allra högsta grad med i svängen. Hur ofta pratar ni om det här? Ja, egentligen aldrig. Nej. Det är ett känsligt ämne som vi, jag och Linus, framförallt vill att folk ska börja prata om lite oftare. Olivia Skog alltså med 57 A-landskamper. Du känner till några svenska mästerskap också? Eller är det bara ett? Jag har inte vunnit något. Nej. Du ska göra det snart. Jag har varit ett poäng ifrån två gånger. Ja, men det är nästan som ett svenskt mästerskap. Typ. Och Linus här har ju faktiskt hoppat 2,38 inomhus i höjd. 2,34 utomhus. Du är den tredje höjdhopparen som är gäst i det här programmet. Ja, den som har sämst personbästa. Ja. Det är rätt svårt. Det har varit bra klass på höjdhopparna i det här programmet. Ja, det är 12 genom tiderna, men 3 i Sverige. Så ja, det säger jag en del. Och du var ju med i svängen och hoppade ditt sista EM i både Barcelona. Det stämmer. När slutar du? Inofficiellt 2011 sensommaren, men officiellt så gick jag ut 2012, för jag kände att när jag går ut och berättar så kommer jag berätta varför jag tvingas att sluta, och jag vet också att när jag säger det så kommer jag ha noll backning från alla håll och kanter, så då kände jag får vänta ett halvår liksom, komma lite mer på fötterna innan jag officiellt säger att jag slutar. Berätta vad som hände. Lång historia kort, så 2010 i Barcelona på EM, jag var liksom i mitt livsform, jag kände mig väldigt stark och liksom hade verkligen träffat rätt, skadade mig under finalen, slutade på en fjärde plats, och när jag går ut ifrån arenan, liksom sätter mig i löpargången och under läktaren, så bryter jag liksom ihop och börjar storgråta, och liksom hade aldrig gråtit i idrottssammanhang innan, utan jag blev mer liksom revanschsugen och ville så här kämpa hårdare, men
därifrån, och när jag reste hem där så blev det mer eller mindre bara helt svart, och jag liksom bara försvann in och började sova väldigt länge, 16-20 timmar om dagen, och kunde vakna upp och gråta, kunde inte förstå varför, och när det var liksom som allra värst så kunde jag liksom inte läsa, och jag var liksom 25 år, skulle läsa dagstidningen. Det var inte, för mig var det frukost vid 12, men det var andra kanske det lunch, men då försökte jag läsa. Så kunde jag inte läsa, jag reflekterade inte över för ett par veckor efter. Då förstod jag bara, jag är 25 år, jag kan inte läsa. Då var det rätt svårt. Vad gjorde du då? Det tog mig nog ett år innan jag riktigt insåg vad det var som hade hänt mig. Så jag vilade så mycket det gick. Du sov i ett år? Ja, mer eller mindre nästan. Och åt antidepressiva för att få bort deppigheten, för jag kunde vakna upp från ingenstans, och var tredje vecka var jag tvungen att gå ut och handla mat, för jag behövde mat för att överleva, och då var jag livrädd för att stöta på någon, för jag kunde bryta ihop när som helst och få lite så här ångestattacker och så också. Men så jag var ju livrädd för det, och antidepressiva tog bort deppigheten, men grundproblemet i utbrändheten återstod, och jag orkade inte göra någonting, och framförallt hade jag ingen återhämtning överhuvudtaget. Det var det som var det stora bekymret, att jag kunde ju gå ut och springa i 10 minuter på sin höjd kanske, jag orkar inte mer, men det tog mig kanske 2 veckor att komma tillbaka till samma nivå som jag var inför. Olivia, du är ju fullt aktiv nu, men du har också mått dåligt. Jag tror inte riktigt av att där Linus har varit. Nej, jag hoppas inte riktigt det i alla fall. Nej, men vad var det som gjorde att du mådde lite sämre, och vad var det som gjorde att du ändå orkade hålla dig kvar? Alltså, skillnaden på mig och Linus tror jag är att min sport har räddat mig från att må väldigt dåligt. Ja. Så det som gjorde att jag började må riktigt dåligt var ju för att min mamma var döende i cancer. Så den tiden, ett halvår innan ungefär, så drabbades jag av panikångest. Fick ett hugg i magen och hela kroppen bara ville liksom stå stilla och kunde inte röra sig och mådde väldigt illa helt enkelt. Och det kunde jag få, sådana attacker kunde jag få ungefär 10 gånger om dagen under den tiden. Och det fortsätter ju efter att hon har gått bort också. Så. Men fotbollen räddade mig väldigt mycket då. Jag kunde få attacker under träningar också, vilket var väldigt obehagligt. Under träningspassen? Ja, precis. Men på något sätt så lärde jag mig att hantera liksom attackerna, så att det var ingen som märkte att jag fick på träningen till exempel, fastän det var... Men pratade du inte med någon? Sa du inte till någon att nu mår jag dåligt här? Eller? Jo. Som man säger att nu har jag ont i knät. Ja, precis. Men jag har aldrig riktigt varit en sån som klagar, och har jag ont i knät eller någonting så brukar jag köra ändå. Liksom. Mm. Och ja, jag tog det väl som en sån grej att jag bara körde på ändå. Eller fanns det ett motstånd? Kände du någon skam, som jag kan tänka mig att det är vanligt, att prata om just det här ämnet? Ja, absolut. Sen tror jag att folk kunde förstå mig lite mer. Jag vet inte hur du kände, men eftersom att jag hade verkligen förlorat min mamma precis. Mm. Så att det var kanske inte så konstigt att jag mådde dåligt. Men just det här med panikångesten var väldigt svårt för folk som inte hade haft det att förstå. Kunde inte idrotten rädda dig då på någon vänster, eller rädda? Du sitter ju här nu. Ja, precis. Men alltså, du förstår vad jag menar? Ja, precis. Nej, det var... Alltså när jag kom ut då med det här och berättade, så var det var liksom inget man pratade om på samma sätt som man gör idag. Det är ju bara 6 år sedan, det är ju inte jättelänge sedan. Men det är jättestor skillnad i... Alltså när jag berättade så var det som att det var någon... Det var liksom hur mycket folk som helst stod av sig, för att det var ingen som hade pratat om det. Det hade funnits fall, extrema fall med Micke Ljungberg och så här, som tog livet av sig för att det gick så långt. Jag var liksom aldrig i tanken att ha mitt eget liv, men jag kom så djupt så jag förstod och respekterade de som gjorde det. För jag kände att är det så här varje dag resten av livet, så är det inte värt att leva. Och då insåg jag, nu är jag väldigt djupt, för att när jag började liksom respektera det här. Jag var aldrig inne i de tankarna själv, men jag började tänka så. Men om jag svarar på din fråga med idrotten, så att träffar jag Jenny Rissved, som också pratar om en, hon har gått in i en depression och så här också nu efter sitt yogaskol förra året. Och nu jämförde vi den hjälpen jag fick och hon får. Ja. Så det var en gigantisk skillnad. Sen kan det bli mycket, mycket bättre, men det fanns ett helt annat nätverk, och sen kanske inte det är det bästa. Men det är liksom ändå, det finns lite mer fallgrupper, men sen det har liksom inte funnits någon uppföljning alls kring mig. Jag hade ändå kontakt både med SOK och mitt eget förbund, och jag har erbjudit liksom att
om vi kan göra någonting för att liksom ta vara på de erfarenheterna jag har. Så att man behöver i alla fall inte gå samma fälla som jag har gjort, om det går att hindra. Men jag har liksom fått väldigt dålig respons från det. Och den läkaren jag hade kontakt med från SOK slutade jag prata med när det var som absolut värst, och de har aldrig följt upp det. Så det kunde ju lika väl gått åt andra hållet för mig. Vi ska prata om vad idrotten kan göra kanske när vi är tillbaka efter vårt reklambreak. Det som man definitivt kan säga det är att även om du är A-landslagsspelare i fotboll, även om du hoppar 2,38 i höjd och är bland de allra bästa i världen, så behöver inte det betyda att allting är fantastiskt. Vi ses om en stund. Ekvall Show presenteras av Leo Vega Sport. Tack så mycket. Tillbaka till Ekvall Show. Välkomna ska ni vara. Vi har Linus Törnblad och Olivia Skog med oss. Vi pratar om ett angeläget ämne som handlar om mental ohälsa inom idrotten, inom toppidrotten egentligen, är vi nästan tvingade att säga. Pratade du, Linus, någon gång med dina lagkamrater om att du hade ett problem som var mentalt betingat? Nej, inte direkt. Jag hade inget, det tog så lång tid innan jag fick insikt i vad det var. Och det är också ett stort problem, som att vi har haft det har utspelat sig på två olika sätt, och det är just med psykisk ohälsa. Där kan ju utspela sig på hur många sätt som helst. Jag har också pratat med andra idrottare som har valt att inte gå ut med varför man slutar, men det har varit på grund av psykisk ohälsa, som har hört av sig till mig efter. Då hörde jag exempel just det här med panikattackerna också. Jag har bara haft en panikångestattack en gång, och det var liksom inte det värsta jag varit med mig. Så jag trodde jag skulle dö. Mm. Och det var hen som jag pratade med som också sa det här. Det var ett par gånger om dagen när det var som värst under liksom ett års tid. Och då pröva att få känna den känslan varje dag återkommande. Det är liksom, men man kan liksom inte veta exakt hur det spelar ut sig, och därav är det så svårt att känna igen. Om någon säger så här, men det är så, om du tar en bristning i baksidan så känns det ungefär så här, du har liksom ett par spann. Och så får du inte baksidan, så kan du ändå relatera till det. Men det där är ju nog en baksida som är lite brusten, eller så är det en kramp. Så kan man dra slutsatser och prova. Men det gör ju inte det med det mentala, för det finns liksom inte, det finns ju symptom man kan följa, men det är så svårt. Olivia, tror du att det finns en rädsla här bland människor att ta sig an ämnet? Om du skulle säga att jag har fått en panikångestattack, jag är jätterädd, ska vi prata om det här? Ja, men jag tror att tränare och lagkamrater är ju inte riktigt vana vid det, såklart. Så att jag tror att det är mer den att man är obekväm att prata om det. Så att kan ju hoppas att det blir bättre på det planet. Men att det är ju psykolog som man helst ska gå till. Det fungerar bäst för mig i alla fall. Ja. Käkar inget antidepressivt idag? Nej, och det har jag aldrig gjort heller. Det har inte behövts. Idrotten, som du sa, har varit navet i ditt liv här och på något vis hjälpt dig. Mm. Det fungerade ju aldrig för dig, för du var ju tvingad att sluta, och som du sa tidigare, sov bort. Ja, hur länge? Du sov bort ett år ungefär. Ja, och sen så gick jag in i vägen lite igen, så blev det ett halvår till. Men så att väldigt lång tid, och för mig var det var inget val. Många har frågat mig hur kändes det att behöva ta det här beslutet och sluta. Och det var det jag älskade att göra allra mest, men det var inget val, för jag visste att jag kan inte gå den andra vägen. Jag har försökt liksom träna det. Jag kan liksom inte ens jogga 800 meter. Det är inget alternativ. Nej. Så det var inte svårt, för det fanns inget att välja mellan. För att du har sagt i en intervju som jag läst att valet mellan att kunna hoppa jättehögt igen och att leva ett normalt liv var ganska lätt i slutändan. Ja, jag kom precis till den insikten, och det var, jag minns, jag vaknade upp på soffan, jag hade sovit typ i 2 månader. Sen sommaren 2011 så tittar jag ut och ställer mig själv bara frågan från ingenstans. Om jag får vakna upp imorgon och slå världsrekord i höjd upp och alla påföljder det har, som är ganska positiva, tror jag. Eller vakna upp och bara inte må dåligt. Jag behöver inte må bra, jag bara slipper må dåligt. Och där någonstans så bara kände jag, även om jag hade slagit ett världsrekord, så hade jag aldrig kunnat må, alltså jag hade inte kunnat må bra i det liksom. Det hade inte funkat. Anledningen till att Olivia mådde sämre, det har ju du själv tagit upp. Din mamma gick bort i cancer, och jag vet att du gör jättemycket för att hjälpa till i olika cancerfonder nu för tiden. Ni spelar väl också i Eskilstuna ibland i rosa tröjor? Precis. Eller? Bra, applåd för det. Härligt. Det är Olivia som tar det för tidigt. Men anledningen till att du egentligen inte mådde så bra då, Linus, vet du det?
Ja, men det jag tror och det jag kommit fram till är väl att jag pushar mig alldeles för hårt under alldeles för många år och jag lyssnar inte på de signalerna jag fick. Alltså jag tävlade en VM-final med 3 frakturer i höften. Jag tränade om jag hade feber, jag tränade om jag hade bristningar. Den sista EM-finalen så fick jag en bristning i framsidan. Jag fortsatte hoppa liksom tills nästan framsidan gick av. Alltså oavsett smärta, trötthet så forcerade jag vad. Jag ville bara träna och bli bättre. Jag hade väldigt smalt tunnelseende och jag liksom forcerade under för lång tid så att jag brände mig totalt. Jag stirrade in i ensamheten. Du har sagt det, Olivia, när du var utlandsproffs i Bayern München och sedermera i Rossianka i Ryssland och var helt själv. Hur var det? Ja, det var ju en speciell situation såklart. Tyskland var ju en chock för mig på alla sätt och vis. Både träningsmässigt och ja, bara hur man lever i Tyskland. Det här strikta och allt ska vara... De är svin helt enkelt. Ja, det ska vara perfekt alltid. Ja. Och ja, jag tog mig lite vatten över huvudet kanske när jag kom dit och sådär. Men mådde inte bra och... På så sätt blev jag sjuk, fick någon halsinfektion som aldrig blev bra, var sjuk i över en månad och jag är aldrig sjuk. Och så blev jag skadad och jag har också klarat mig ganska bra från skador. Så det visade ju verkligen på att när jag mådde mentalt dåligt där så skadade jag mig också och liksom fick äta massa antibiotika och grejer. Så att det visade sig på det sättet där. Och sen... blev det att jag hann ju aldrig prestera där eller någonting och min tränare var inte särskilt nöjd med mig såklart för att jag aldrig kunde vara med. Så då blev det en flytt till Ryssland istället och det kanske folk inte tror att det är så mycket bättre där. Men det var faktiskt väldigt bra och jag fick spela... Det är inte helt uppmuntrande om jag ska berätta. Ja, jag tänkte så att tyska höjdhoppsgalor, det är ganska glatt och så här, man kan dricka en öl. Så. Ja. Men när jag har varit i Ryssland så är det är inte roligt. Ja, alltså, det var ingen som kunde engelska så att jag fick ju liksom underhålla mig själv rätt mycket. Men det var bra där. Liksom. Jag fick spela fotboll och då mådde jag ju bra och jag var frisk och hela den biten. Men sen klart jag var ensam och sådär. Men jag liksom bara kände här ska jag vara för att börja spela fotboll igen och bygga upp min kropp och bli frisk. Och det gjorde jag och sen kom jag hem och var bättre än någonsin. Vi ska prata om vad idrotten har för ansvar gentemot den här problematiken när vi är tillbaka efter vår tävling. Tjenare, Frank här. Svara på min fråga från det här avsnittet av Ekvall Show. Och du är med i utlottningen av mobiltelefoner och en fotbollsresa till England för 2 personer. Lycka till! Olivia Skog och Linus Törnblad med oss i vår fina soffa. Visst är den härlig? Jättehärlig. Den lyser upp lite i det mörka samtal som vi ändå har om ett ämne som är angeläget. Men det är viktigt att ni är här och det är viktigt att ni pratar om det. Och det är viktigt att idrotten kanske ändå försöker göra någonting åt det här. Lika mycket som man gör någonting åt att man har meniskskador eller man har ont i ryggen och sådär. Gör idrotten det? På min tid gjorde man inte det. Jag kan inte svara riktigt för det är nu. Jag tror det är bättre. Men runt 2010 och bakåt så gjorde man mer eller mindre ingenting, vill jag ändå påstå. Om du hade kommit fram till någon av den här landslagsläkare och sagt att jag mår psykisk... Jo, men jag kom till en nivå så här, när jag fick kontakt med en beteendevetare genom SOK, Olympiska kommitténs nätverk som jag ingick i. Och det var liksom den bästa hjälp man kunde få. Jag träffade honom, han konstaterade ganska fort att det här är en psykisk och fysisk utmattning och jag frågade mig vad det är, så sa han men vila. Så sa jag, men jag har liksom inte vilat på 10 år, jag har smygtränat när jag haft semester, jag har alltid hållit kosten. Men prova det, och när jag släppte allt där så blev det svart och sen så blev det bara sämre och sämre och jag hörde av mig till honom och försökte, du måste ge mig några verktyg, jag måste ha någonting att jobba med. Och efter 3-4 månader så tappade jag liksom förtroendet för honom, så jag valde att gå min egen väg för att jag kände att jag får ingen hjälp här. Och han har liksom aldrig någonsin återkopplat och frågat hur mår jag, hur har det gått, vad var bra, vad var dåligt, vad kan vi förbättra. Det här är liksom ändå den bästa satsningsgruppen i Sverige. Alltså toppen av toppen. Och idag är ju han, som jag fick reda nu, då är han ju liksom toppen över det mentala teamet i SOK.
Vilket för mig inger noll respekt för det arbetet de gör. För att, och det är bara sanning från min sida. Sen får du tala om hur det är idag. Nej, alltså, nu det senaste har jag ju mått väldigt bra. Så att, för min del har det inte varit så jättemycket fokus på det. Men tack vare Linus och sådana som går i bräschen för det så och blir det tror du det finns många, finns ett mörkertal, finns det många som mår dåligt utan att berätta det? För vi ser ju inte det. Det går inte att se direkt. Nej, man kan ju inte se det. Och jag tror absolut. Det är bara de sista 2 åren så har det varit många som har kommit ut och pratat om det och berättat om man har haft olika problem. Och bara i friidrotten har jag liksom hört talas om som Erika Kinsey som jag själv har hjälpt att träna. Eklund. Och jag läste det idag, precis. Och hon är inte gammal. Eller hon kanske har blivit det nu. 20. Hon 20 år, ja. Nej, hon är inte gammal. Nej, men hon var ju superstjärna. Hon var 16 medial. Så då skulle hon bli världsmästare på en gren som man inte blir världsmästare på om man är svensk. Men det var ju ändå att det förvånade mig. Jag läste det faktiskt på flyget på väg hit. Och det var lite, det visste jag inte. Och sen så, men fler som kanske inte är lika namnkunniga som jag också har läst om på lite mindre mediala sidor. Så att det är lite spännande. Det som är positivt i allt detta mörker, förutom soffan då som lyser upp, det är ju att ni sitter här och att ni berättar om detta och att vi får ut och att vi kan förmedla det. Jag är jättetacksam för att ni ville komma hit. Jag är glad och stolt över att ni har modet att göra det. Och jag hoppas att ni kan hjälpa så många som överhuvudtaget möjligt. Men det är ju även tack för att vi får komma hit och prata om det kan jag ju känna. För att får man inte chansen att sitta och prata om det så här tar vi emot alla med öppen hand. Vi gör gärna det. Tack så jättemycket för att ni ville komma. Tack. Olivia Skog och Linus Törmdahl. Ekman kör tillbaka igen om en vecka. Vi hoppas att ni hänger med oss även då. Ekvall Show presenteras av Leo Vegas Sport.